Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. När du vill börja gå så går du. När du börjar gå och sen börjar du prata. Så går du förbi mig och skickar, eller du så mig tappar. Yes. Då har vi landat i hjärtat av Småland. Idag är det nämligen dags för Växjö. Växjö DFF bildades 2014 och tog steget upp i OBOS Damansvenskan inför 2018 då man året innan slog poängrekord i Elitettan. Men sedan dess stabiliserat sig i högsta serien och slutade förra säsongen sexa efter en mycket bra avslutning. Vi ska börja med att träffa Lisa van der Hoek Karlsson, som förutom att fungera som tredje målvakt just nu har en mängd olika roller i klubben. Jag har ju fått ett... blivit tillsagd här nu. Alltså jag håller på med mina händer så mycket. Då kör vi! Yes. Vad gör du i klubben liksom? Jag är team manager, biträdande sportchef. Materialare tillsammans med min andra materialare och målvakt. Och målvakt. Mm. Det läggs till också. Läggs till. Så att jag frågade dig här innan, du byter om här inne. Ja, det gör jag. Men då har du varit och pumpat på den. Då har jag då varit där inne. Så det blir lite mixat. Men hur blev det så? Oj, jag la faktiskt av förra året inför den säsongen. Och sen anställde de mig som team manager då. Mm. Och sen fastnade jag faktiskt i Brasilien hela våren förra året. Va? På resa, ja. Du kom inte hem? Nej, jag skulle vara där 5 veckor. Blev 5 månader typ. Va? Ja, det var lite panik. Så var det då någonstans? Utanför São Paulo. Team manager är ett flådigt ord. Liksom. Ja. Vad består ordet av? Liksom? Vad gör du? Oj, det är verkligen allting. Just nu på försäsongen är det mycket med nya spelare, internationella. Mm. Mm. Så det är allt från fixa lägenheter med Migrationsverket. Får man känna sig välkomna i laget. Skruva ihop möbler. Faktiskt har jag gjort det med. Men, ja, det har varit verkligen allt. Är det roligt? Ja, det tycker jag. Jag tycker om att ta hand om folk och få dem att trivas. Det känns som att det är en viktig roll som verkligen inte ska underskattas i alla fotbollslag. Liksom. Nej, precis. Och det sa vi väl också. Alltså, just för att jag har varit spelare själv så vet man ju själv hur det är att vara spelare. Biträdande sportchef. Ja. Det innebär ju då att du också har ansvar för rekryteringar och nyförvärv och truppsituation. Precis. Jag är väl inte den som tar besluten så, utan Johnny Lindman heter han som är sportligt ansvarig. Okay. Så vi jobbar tillsammans. Och sen ihop då med Maria? Ihop med Maria och Stefan. Mm. Så jag gör ju mycket av de internationella spelarna. Hur ser marknaden ut? Är det spelarnas marknad eller är det klubbarnas marknad? Eller? Alltså, detta år har väldigt mixat just på grund av pandemin. Men det har varit väldigt många som har hört av sig, agenter som har ringt väldigt mycket. Det finns ett överflöd av spelare liksom. Ja, jag har ju inte varit med innan. Nej. Så jag vet inte Nej. Hur det ser ut för, men det har ju varit väldigt många som har ringt. Mm. Vi ska in och träffa huvudtränare Maria. Hon fick ju verkligen ordning på det som sagt förra hösten. Mm. Vad är hennes bästa egenskap tycker du? Hon är själv att vara spelare. Alltså, jag tycker det gör väldigt mycket när de själva hon är väldigt mån om oss alla och väldigt lätt att prata med. Nej, men hon är väldigt bra. Kul! Då ses vi inne i tränarrummet, inte alls. Vi ses på läktaren. Växjös tränare Maria Nilsson har idag sitt arbete på den fantastiskt fina Visma Arena. Hon kom till Växjö inför säsongen 2019, då i ett delat ledarskap. Men efter en knackig start under fjolåret tog Maria ensam över huvudtränarsysslan förra hösten. Och i samband med det och införandet av en fyrbackslinje vände det helt för Växjö. Så nu är känslan att de bygger vidare på det.
Visma Arena heter det nu mera, va? Stämmer. Otroligt fin arena. Det är det verkligen. Hur har försäsongen varit? Den tycker jag, ja, men den har varit relativt bra. Vi har ju haft lite folk borta och inte varit så stor trupp och lite så, men annars tycker jag ändå att det har rullat på bra. Största förändringarna från förra året rent fotbollsmässigt? Ni avslutade ju förra året väldigt bra. Vi får ta med både det som funkar bra och det som inte funkade topp heller, och behöva utveckla de bitarna, både de positiva och de som vi behöver nöta ännu mer på. Till exempel målskyttet. Där behöver vi ju producera mycket mer mål. Så är det ju. Jag vet ju att det är väldigt populärt att prata om expected goals och att man kanske ligger lägre än förväntat eller vice versa. Och så där. Är det så, eller är det bara att ni var dåliga på att göra mål? Liksom? Nej, alltså mycket grundar sig först att vi inte kom ens till så några lägen. Nej. Och då är det svårt att göra mål. Mm. Så att det var ju det vi fick börja med, att komma till avslutslägen för att skapa dem. Och nu har det blivit kanske, nu har vi ju börjat hitta dem bättre. Så nu är det mer att sista tredjedelen kanske till att komma. Du tog över förra sommaren. Jag hade som sagt en bra höst. Vad ser du Växjö om 5 år? Vi har ju alla förutsättningar till att kunna bli ett topplag och vara med där uppe och slåss. Mm. Om de 3 första placeringarna. Så jag hoppas och tror att föreningen kommer gå åt det hållet. Vad blir viktigt då? Det var inte bara spelet som inte fungerade förra året, utan det var lite ekonomi och det var lite allt möjligt. Och nu har vi fått in en jättefin, bra styrelse här. Det är en jättebra början. Så att redan där har vi tagit steg, tycker jag, sedan förra året. I ditt omklädningsrum då, vem tror du blommar ordentligt i år? Jag tror att Tilde Johansson kan få ett litet genombrott. Hon ser väldigt spännande ut, har haft en väldigt fin försäsong. Mm. Hon kom ju tillbaka här på hösten då, efter en korsbandsskada. Av nyförvärven då? Nöjda? Ja, men absolut. Jag tycker ju det här med Evelina är ju väldigt spännande. Verkligen? Jättespännande spelare, så alltså, jag är jätteglad att vi har fått hit henne. Så jag tror att hon kan hjälpa oss i det offensiva och komma till mer avslut och skapa fler avslutsmöjligheter. Tror du att den kommer skiktas tydligt, serien, eller? Nej, så jag tror det kommer bli väldigt tajt överlag. Kommer kanske bli en liten fight där uppe. Neråt sen från plats 3 skulle jag säga att det kommer bli tajt. Nu ska jag gå och sätta på mig fotbollsskor igen. Alldeles för tajta kläder som vanligt. Och så ska jag utmana Nelly i bollnät. Okej. Okay. Är hon bra för det? Hon är ju ganska bra på det mesta. Så det blir det mesta. Det kan bli en tuff match. Det blir en tuff utmaning. Hon är en vinnarskalle utav det. Är det så? Ja. Då blir det kul att slå Nelly, för det ska vi göra nu. Nelly Karlsson slog igenom redan som 17-åring i Östers IF och har, bortsett från en kort utflykt till Kristianstad, varit hemstaden Växjö trogen. Hon gör nu sin 5:e säsong i Växjö DFF, där hon också delar omklädningsrum med sin tvillingssyster Elin. Där är jag, va? Vi ska ha en utmaning här som ingen av oss kanske har valt, ingen av oss har gjort det här förut. Så vi får se hur det går. Det är ett bollnät här som målet är att hålla bollen levande på ett tillslag utan att den studsar så många gånger som möjligt. På 3 försök så slår vi ihop sammanlagda antalet touch. Så att förhoppningsvis får vi ihop 3 var i alla fall. Jag börjar. Åh, fy fan alltså. Uff, det blåser ju också. Nej, men fy fan! Ja, den är svår. Vi ska köra varandra. 5, va? Vad är det? Jag är nervös alltså. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Räknar vi? Ja, den sista räknar vi. Men liksom, vad ska jag ut? Fyra. Jag ska börja dra den i ramen. Ja, det räcker bara att slå in matchbollen nu då. Det 4 va? Ja. Ja. Det är alltså 1 behöver du. 1. Lycka till. 2.
3, 5. Grattis. Ja, jag är nöjd. Det förstår jag. Det är fan alltså. Fan svårt va? Ja. Frågan är om den är så funktionell i träning riktigt. Jag har lite svårt. Det är väl kanske målvakt. Ja. Lite utkast. Lisa får ta tillbaka den. Femte säsongen. Mm, precis. Fjärde i damallsvenskan med Växjö blir det. Just det. Du är ju född och uppvuxen här i Växjö. Super Växjö tjej. Mm. Vilket är liksom största hatmötet, tänkte jag säga. Rivalmötet. Ni är rätt liksom solo här i mitten av Småland. Precis. Liksom. Där vi har ju både Vittsjö och Kristianstad inom en och en halv timme. Mm. Så det är såklart där smäller det lite extra. Men den största antagonisten är väl ändå IFK Kalmar. Men nu... Nästa år? Ja, precis. Får se. De känns som de har chansen, ja, eller? Ja, absolut. Bara avslutningsvis, vilka förutsättningar ni har här? Alltså? Mm. Ja, kollar man här på Arenastaden så jag tror faktiskt inte att det finns någon annanstans i Sverige. Det är otroligt alltså. Och det är den liksom B-plan. Ja, precis. Det är inte ens vår hemmaplan. Samtidigt som vi har fullstor inomhusplan med löparbanor och lite annan elitidrott också på arenan. Så. Nej, det är fantastiskt att stötta på liksom elitidrottare på gymmet med olika sporter. Och det är grymt. Ja, jag förstår. Hörru, grattis. Mm. Och kör hårt i år. Tack så mycket. Fan också. Jävla piss alltså. Ja, efter den där rätt speciella utmaningen och sura förlusten har jag nu stämt träff med den danska flicklandslagsveteranen Signe Holt Andersen. Hon slog igenom i hemlandets Århus och kom till Växjö under säsongen 2018. Hon har sedan dess stabilt varit en av lagets bästa målskyttar och stod förra året för 7 fullträffar, alltså nästan hälften av lagets mål. Ja, det stämmer. Hur såg du på förra säsongen? Jo, men vi hade det ju väldigt tufft i början. Vi låg ju på en nedflyttningsplats nästan hela säsongen. Jag tror typ det var tills 17:e omgången eller något sånt. Ja. Vi låg på en nedflyttningsplats. Det var ju många som trodde vi skulle åka ut. Sen gjorde vi en väldigt bra höst. Vi hade tränarbyte. Mm. Maria kom och tog över. Vi började spela 4-4-2. Mm. Och så gick det framåt därifrån. Så blev vi sexa. Exakt. Och inför i år, är det lätt då att man känner att man avslutar ett år bra? Mm. Är det lätt då att bara bygga vidare på det? Eller vill man ändå förändra något? Jo, vi har ju såklart byggt vidare på principerna som vi började jobba med förra året. Men det är klart, vi är inte nöjda. Vi vill ju också ta nästa steg och bli ännu bättre den här säsongen. För din egen del då? Är det i år det smäller? Jag tror det personligen. Ja. Alltså, inte för att sju mål i ett lag som gör 18 mål, det är ju rätt bra får man säga. Men jag tror ju att du skulle kunna bli en explosion i serien. Ja, spännande. Det låter kul. Jo, men det hoppas jag. Mm. Jag tycker det har känts bra nu på försäsongen. Jag tycker hela laget har sett bra ut. Vi har blivit mycket mer stabila. Så, så det är klart, jag hoppas att det också kommer gå bra för min egen del. Jag gillar ju att spela 4-4-2, där man har en fast anfallskompis. Mm. Liksom så här, man kan skapa plats för varandra. Och så det känns också tryggt i defensiven. Hur svårt har det varit att lära sig svenska? Ja, men det tog ju en stund såklart. Gör du det? Ja, det gör det. Jag tycker det. Du pratar jättebra svenska. Ja, tack så mycket. Ja. Jag var glad jag blev. Jag har också börjat känna mig lite svensk nu faktiskt. Det känns också som att svenskar liksom så här vill gärna följa alla regler och så. Och i Danmark är det mer så här... Vi gör som vi vill. Ja, precis. Hur nära skulle du säga att du är ett danskt A-landslag? Ja, men det är klart. Jag hoppas det kommer någon dag. Men det är inte någonting jag liksom stressar över eller tänker mycket på i min vardag. Det kommer när det kommer. Det måste ju vara en spännande morot i alla fall att ha EM i England och se fram emot. Det är klart. Det är lite spänning sådär. Men man vill gärna göra en bra säsong och visa sig fram för Danmark också. Det förstår jag. Stort tack för att vi fick låna dig här innan träningen. Själv, och lycka till i år. Tack så mycket. Så får du hälsa Nelly att hon inte får vara för kaxig. Ja, det ska jag. Lätt hänt. Ja, börjar dagen i Växjö lida mot sitt slut. Och jag måste säga att det är jäkligt kul att vara här i Växjö med alla de här förutsättningarna. Det finns verkligen alla grejer på plats för att Växjö ska ta nästa kliv och verkligen etablera sig som en toppklubb. Förra året, det blev tryggt till slut. Man behöver förbättra sin målproduktion såklart, men det känns som att Maria Nilsson har koll på de bitarna. Och som sagt, jag personligen tror att Signe Holt Andersen verkligen exploderar i år. Så att, ingen fara på taket neråt för Växjö, och sen är det bara att bygga vidare.
Jag ska kika klart träningen här, sen så rullar vi mot Malmö där vi ses nästa gång. I nästa avsnitt av Road to Obos damallsvenskan. Jag är med slarvigast. Nej. En disco som... Nej. Inne på kontoret är det ja, men, slarv. Ja, men det behöver inte ta... Nej, nej. Aj. Ja, nej, men det... Det är det jag är. Nej, nej. Ofta så är det så här, hur hanterar du konkurrens? Ja. Och så här, vi har kanske lärt oss att ställa lite vassare frågor. Oj. Detta är mitt problem. Det är så att man ska bolla lite och så här, jag har inget tålamod. Börjar det bli läge att ta nästa steg, eller? Jo, men det känner jag. Jag börjar komma upp lite i ålder. Vad är det jävla utmaning? Sista var ju helt okej i alla fall.